är fyra så vitt vi kan förstå. Och ingenting är inget utom på kvantnivå. Ett enkelt koncept att beskriva världen genom matematik, där orsak och verkan på andra skalor kan tyckas avolik. Och om jag ser ett mönster är det inte alltid sytt att skilja annorna från betet. Det har många sinnen bryt. Går det att verifiera mönster bortom din egen position, då kan det ha något väsentligt att säga om vår faktiska situation. Och upplysningsvis så kan det finnas rationella själar natten. Bortom naturlagarna önskar det inte det väl. Hur övertygad du än tror så blir det inte sant. Önsketänkande och drömmar är och för blir irrelevant. En inre kompass är böjd att vilseleda titt som tätt. Vad den din inre logik du säger leder den inte alltid rätt. Vi är notoriskt dåliga att se världen som den är. Det lämnar utrymme för fantasier bortom våra sinnens värld. En ögonsvittens skildring är av allra sämsta sort. Till vardags kan det duga men annars går det bort. Och om du hävdar något som tycks extraordinärt bör bevisen vara av samma slag, det är inte mycket begärt. Och upplysningsvis så kan det finnas rationella själar natten. Något kort av naturlagarna önskar det ont eller väl. Hur övertygad du än tror så blir det inte sant. Önsketänkande och drömmar är och för mig irrelevant. Falsifiera teorin om gravitation eller om DNA bevis bakom livets evolution, då har du ett Nobelpris var så säker i din hand. Men här lider du till inre kunskap och du blodad hand. Hävda att hemmet av fantasier av högre dignitet än objektiva observationer. Skilj på tro och vet och varför alla trosföreställningar inkompatibla med varann. Låt dockans rakblad hjälpa dig att sila guld från sand. Och upplysningsvis så kan det finnas rationella själar natten. Bortom naturlagarna önskar dig ont eller väl. Hur övertygad du än tror så blir det inte sant. Önsketänkande och drömmar är och förblir irrelevant.